Måste du ha det där framför? Var det på den här mottagningen vi skulle lämna det skelettet nu då? Ja, det är så sköterska i alla fall. Ja, bra. Ja, jag undrar varför de ska ha vårat skelett på sjukhuset. Ja, men alltså vi har ingen sjuka uppe på regementet längre, så då får vi gå hit när vi blir dåliga. Ja. Så därför tyckte regimentschefen att vi kunde väl lämna det här, för de har bättre nytta. Jaha, här var jag ju låst. Jaha. Ja, vi får gå till sköterska expedition och hämta nyckeln. Det var bra det. Ja. Jag glömde stället. Det är skelettet. Det är Sune. Sune? Ja, det står där på reception. Vilken Sune? Ja, han. Men varför kallar du honom för Sune? Ja, men det är så opersonligt att bara säga skelettet. Ja, men varför just Sune? Och min farbror, han heter Sune. Och han är jättesmal. Ja, du är då som du vart. Du och Jönsson. Nu tar vi Sune och så sätter vi han här. Kan han väl ta det lugnt här ett tag, så går vi och hämtar nyckeln. Klipper vi skrämna iväg. Gärna människor också efter vägen. Titta, jag har armen vatta. Sådär. Nu. Men du. Ja. Inte kan. Tänk. De kommer ju att bli rädda, de som, det är ju en akutmottagning. Ja, men ja, han får väl låna min keps och min vapenrock och så släng över det där över benen på honom, så är det ingen som ser att det sitter ett skelett. Oj. Kan du luta fram han lite? Ta tag i armarna och luta fram han så får han på rocken. Så. Så nu är vi tillbaka. Så Sune, nu blir du fin. Oj, fingrarna har fastnat. Så. Så här blir man att se ut om man ska vänta på att det här regementet ska få någon fart igen. Ja. Vad håller du på med nu då? Ja, men jag måste ju ha något att göra. Herregud. Kom nu, Jönsson. Hej då, Sune. Hjälp mig till soffan, jag måste ligga ner. Herregud, bara för att du har hostat till ett par gånger behöver väl inte det innebära att du har fått lungtuberkulos heller. Jag har sagt åt dig, du får inte läsa de där läkarböckerna hela tiden. Ja, men är det något jag känner till så är det min egen kropp. Ja, det känns som allt håller bara på att rinna ur mig. Rinna ur dig, då är det bäst att du går på toaletten, Nisse. Livet håller på att rinna ur mig. Ja, du är ett bra stöd när man är i en svår stund. Ja. Plocka fram grejerna nu så jag kan lägga mig ner istället. Absolut. Varsågod, Nisse. Tack. Nej, men vad är det här för larv? Nej, men snälla ni, du ska väl inte bosätta dig här i alla fall? Ja, men du vet väl vilka långa väntetider där på landstinget? Det har du rätt i, men det är väl inte så lätt för dem heller. De gamla sköterskorna slutar och de får inte tag på några nya. Ja, men då får de för fasen ge dem bättre betalt och lite bättre tider så de stannar då, va? Och... Ja, se. Man kan ju undra vad fan allt är på väg. Snart får man ett gör det självkit i receptionen innan de skickar hem en. Var försiktig med den där sladden, Elmer, den är för farlig. Ja, jag har sett den har gått sönder lite grann. Men förresten, jag hörde att Berit har fått jobb som undersköterska här. Va? Ja. Berit? Det räcker väl för fan att de har sjukhussjukan här. Ursäkta, vem är Berit? Jag har jobbat här som vaktmästare på akuten i 20 år. Jag känner ingen som heter Berit. Ja, det ska du vara jävligt glad för, ska jag tala om. Det är Lisas syster, min svägerska. Och hon pratar från det hon vaknar till det hon går och lägger sig i ett kör. Ja, Håkan, hennes man, säger att hon pratar i sömnen också. Ja, och sen har hon haft alla sjukdomar som går att få. Hon kan ju ha missat någon tropisk sjukdom. Och det låter hon alla veta tid och otid. Och sen, någonting som verkar ligga i släkten, tror jag. Hon har alltid rätt, även om hon har fel. Ja, och sen lägger hon sig i allt.
Okej, tack för varningen. Det är en jäkla tur man inte är patient här då. Ja, det. Nu ska du väl ändå inte vara sån, Nisse. Berit, hon försöker bara vara alla till också och hjälpa till. Det är faktiskt lite grann av Florence Nightingale över min syster, du. Florence Nightingale? Jobbar hon också här, eller? Jag jobbar en till från Berit här. Då går jag hem och dör i soffan. Det ska jag bara ta långt för mig. Nej, Florence Nightingale jobbar inte här. Nej. Hon slutar väl när Berit börjar, kan tro. Florence Nightingale är död. Jaha, ja, men det är ju en bra anledning att inte jobba faktiskt. Det är på... oh, ursäkta mig. Nej, nu Nisse vill inte jag vara kvar här länge. Nu kan vi väl gå hem nu. Nej, men vad säger du? Kom inte på frågan. Vi kom ju nu så jag behöver akutvård. Du, jag tror inte de ger akutvård här. Men varför säger du så, Elmer? Titta där. Ja, men vi ska väl ändå inte störa honom heller. Han är säkert trött bara. Trött? Ja. Jag tror han har dött. Nej, men snälla Elmer, ja, ni får ursäkta Elmers ordval här. Han är lite okänslig. Ah! Men du, han är ju död. Va? Titta då. Kan med tusan, har inte Elmer rätt för en gångs skull? Ja. Nej. Och den var utseendet lärarna suttit här rätt länge också. Ja. Du sa ju att man fick vänta länge innan man kom in till doktorn, titta. Ja, men det här tar väl ändå rekord. Ja. Alltså, vi får ringa någon som transporterar bort det här. Ja. Lisa, det vet ju fan om jag vill vänta här något längre. Nej, men tjenare, ni är här. Hej, hej. Ja, hej. Ja, livet håller på att rinna ur, Nisse, förstår du. Så det. Ja, men det var ju tråkigt, Nisse. Är du sjuk? Syns inte det? Nej, då har du varit sjuk bra länge. För så det har du sett ut hela tiden. Elmer, hjälp mig ner. Det snurrar ju i huvudet här. Kom här. Kom, stackars. Ja, honom är det väl ingen större fara med. Men mannen i fåtöljen, han har mått bättre hand, kan jag säga. Ja, du menar Sune? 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 Ja. Vem är Sune? Ja, det är min farbror. Ja. Så det är din farbror alltså? Ja. Och han är jättemagare. Ja, det kan man väl lugnt påstå. Ja. Hur länge har han suttit här? Han? Ja, han. Ja, högst 10 minuter. Ja, det måste ha varit ett snabbt förlopp. Vad led din farbror av? Skulle han ha lidit av någonting? Ja, han måste ha varit allvarligt sjuk. Han var då frisk sist jag såg honom. Jönsson, då menar ju skelettet såklart. Jaha. Ja, alltså det här skelettet skulle vi leverera till mottagningen här, men det var låst när vi kom hit. Och sen hade ju Jönsson såklart glömt podie vid sköterska expedition. Ja, så då får vi väl knöda in här nu istället. Ja, ser ut som han har varit halvjockey i tidigare livet här. Ja, det var då för väl det då. Nisse, han får ju såna underliga idéer i huvudet ibland, så. Får jag? Du, det var ju ni som blev rädda. Jag anade direkt att det var något lurt med det här, vet du. Ja, det ska jag bara tala om för dig. Ser man på Elmer? Om du vill vara så vänlig och sätta på fläkten lite mer åt höger där. Jag får en febertopp nu, känner jag. Hej då! Hej, hej. Fanns det någon doktor där inne? Nej då, men jag kommer nog en sen. Ja, alltså då får ni faktiskt ta och ge er ut och se om det överhuvudtaget finns någon läkare till den här mottagningen. Kan ni göra det? Ja. Och Elmer, ja. Ge mig hörselskydden, jag måste koppla om. Jag klarar inte det här längre. Ja, jag behöver en stor stark kopp kaffe, jag. Ja, men då följer jag med och köper gottis. Hur kan ni tänka på sådana världsliga saker när jag ligger på mitt yttersta? Ja. Aj! Kom du till mamma Berit, ska ta hand om det. Ja, det var jag inte beredd på. Vad, du hamnar i mina armar eller? Nej, men att någon ställt ett skelett här utan min vetskap. Ja, fast upplevelsen är väl ungefär densamma. Jag undrar hela tiden det har hamnat här. Ja. Har ni jobbat tidigare? Jag har inte sett er förut.
Nej, egentligen jobbar jag på pensionärshem med ruggogram, vet du. Alltså. Men nu är de flesta boende bortresta, vet du, och då klarar sig mamma själv. Jaha, jaha. Men var är syster Anneli? Sjukskriven. Alltså. Hon hade gått in i någon vägg. Ja, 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 ja. Gäller att se sig för henne. Men nu har du ju mig istället. Jaha. Berit heter jag. Ja, hej. Jag bara skojar. Jaså? Hej. Hejsan, hejsan, hejsan. Jag har humor, jag vet. Jaså? Ja. Ja, det är jättebra med folk som har humor. Ja, ja, tack, det räcker. Tack, det räcker. Ja, nu är det ju många som gått in i väggen här. Men hur länge är syster Anneli sjukskriven då? Måste ha varit en rejäl smäll hon fick, vet du. Jaså? För sånt där kan ju ta månader. Ja, ja. Men vore det inte på tiden att ni byggde om lite här på sjukhuset då? Ja. Så inte folk behövde gå in i väggarna hela tiden. Ja, nu räcker det nog inte med en ombyggnadsförordning på sjukvården här. Nej, det är politikerna som får göra något radikalt. Ja. De har väl ingen sjukvårdsutbildning heller? Där slog du huvudet på spiken. Ja. Nej, jag tror inte de har någon ekonomisk utbildning heller. Nej. Jag ska börja jobba på den där helikoptern de ska köpa in, vet du. Va? Jag har inte hört det. Nej. Landsting har köpt in en helikopter, vet du. Jaså? Ja, så de köpt in en till ifall de ska tappa bort den första, vet du. Så de åker runt med den, vet du. Jaha. Och besöker alla sjuka. Ja, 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 ja. Du, det blir nog mycket kaffe och fika då. Ja. Men har ni utbildning för det? Det behöver man väl ingen utbildning till, eller? Fika kaffe kan väl alla? Ja. Sen har jag sett på varenda avsnitt av doktorn kan komma av, vet du, så att jag kan det här, jag vet. Ja. Så, ja. Ursäkta mig lite här bara. Oj. Nu blev det kaffepatte. Ja. Det. Men har ni verkligen fått det jobbet? Ja, det är väl klart. Du vet, jag har sagt till avdelningsförståndaren, vet, att jag är beredd att ta jobbet. Ja. Alltså? Ja, bara det ordentligt betalt. Ja, och sen att jag leder på onsdag kväll, vet. För då har jag hand om bingo, vet, med Älsta parken. Alltså? Ja. Ja, ja, ja. Du vet, det är jag som är bingo-beret. Alltså? Du kanske kände igen mig? Ja. Nej. Nej. Men... Nå, ni tror verkligen att ni får det jobbet? Ja, varför inte? Aha. Jag har jättebra kvalifikationer, jag vet. Jaså? Så märker de flesta gått in i väggarna på det här stället. Ja. Nog pratat om detta nu då. Skulle ni vilja vara så vänliga att gå ut och ta in nästa patient? Tack. Ja, och sedan skulle jag ju bli väldigt glad om ni ville byta om till något mer regimentsenligt än det ni har på er. Ja, man kan ju inte vara fin jämt, eller? Nej. Men du går ut och hämtar patienten. Jättebra, tack ska du ha. Tack ska du ha. Syster, ett ögonblick bara. Ja. Skulle ni vilja ta dem hem här ut och lägga ut i väntrummet så är ni jättesnäll. Jag fixar det, jag vet. Ja, tack ska du ha. Det fixar lilla Berit. Jaså, ja, men tack ska du ha. Tack. Jag går ut och lägger dem där i väntrummet. Ja. I väntrummet, ja. Ja, och väntrummet, det har vi här. Där ute, ja. Här har vi väntrummet. Ja. Då lägger jag dem där ute, ja. Ja, tack ska du ha. Ja, tack. Tack ska du ha. Ah! Vad hände? Nej, det var ingenting. Nej. Tack ska du ha. Tack. Ja. Tack du Berit. Nej, nu får någon komma och transportera bort. Jag får ta ringa. Ja, hejsan. Det var Leif Jasserud på akuten. Ja, nu är det så att någon ställt ett skelett på mitt mottagningsrum. Ja, just det. Ja, nu är det ju så, det skrämmer ju slag på mig. Jag menar naturligtvis på alla mina patienter. Ja, nu skulle jag vilja att någon kom och transporterade bort det så fort som möjligt, om det går. Ja, ja, ja. Ja, tack. Inte ha det. Det får bli så här idag. Jaha, då är ni välkommen in till doktorn då. Nej men Nisse! Vad gör du här? Va? Vad gör du här? Ja,
Det kan man väl fråga detsamma. Sleven har väl aldrig varit i så fel gryta någon gång. Är du också sjuk? Själv har jag en slänga påssjukan bättre. Påssjuka? Ja, jag tror att det är det. För jag ökar kragnumret 2 gånger på 1 månad bättre. Så att, ja, det är ju typiskt symptom. Du har haft många sjukdomar, du Berit. Ja. Men en har du inte haft. Nej. Och vad skulle det vara? Tunghäfta. Nej, men Berit. Hej! Oh, hej! Hey. Vad roligt att det är du som ska ta hand om min lilla nisse nu då. Ja, inte roligt. Ja. Upp med den nöda gubbstrött. Ska du gå hit till doktorn? Ja, jag ska, Elmer. Ja. Hjälp mig upp. Kom här sen. Vad har du för papperspåsen? Ja, det är gottis. Gottis är jättegott. Jag tror det är därför det kallas för gottis. Tror du inte det, nisse? Kan du tänka på det? Här ligger en annan på sitt yttersta. Det är gott. Ett gottis. Du, de är här nu. Jaså? Skynda dig. Jaha, det här är Nisse Olsson förmodar jag. Ja, det som är kvar av han. Ja. Ja, hejsan. Leif Jasse, du läkare på akuten här idag. Ja. Alltså bara idag, vad jobbar ni med annars? Ja, jag är egentligen ögonläkare. Ja. Ja, jag har då ingen fel för mina ögon. Ja. Jag har ju naturligtvis allmänläkarutbildning också, så ni kan känna er helt trygg. Nej, men jag ser här i pappren att ni snart fyller år. Ja, om jag får hänga med så länge så är det nästa vecka. Alltså, ja. Ja, själv fyller jag faktiskt år idag. Ja då, ja. Ja, personalen bjöd på en stor tårta i morse. Ja, de hade garnerat med en stort öga mitt i tårtan, du. Ja, det var ju trevligt. Ja. Då kan man ju undra vad gynekologen får på sin tårta. Men Nisse, skärp dig nu. Inte på cykelverkstad nu, inte. Ja. Nå, vad är det som felas herr Olsson då? Ja, jag är rädd för att jag har inte så långt kvar. Alltså? Tuberkulosen håller på att ta över den här utarbetade kroppen. Men Nisse, var inte så dramatisk nu. Ja, men vad är det som får er att tro att ni har tuberkulos? Tro? Ja. Jag vet, jag hostade ju blod. Nej, men det var ju rårörda lingon ifrån raggmunken du åt. Det var det väl inte? Jo då, du satte säkert i halsen så glupsk som du är. Ja, ursäkta mig här, men jag tror faktiskt att vi får ta herr Olssons faror på allvar. Ja, vi får helt enkelt ta några prover. Syster, kan ni ordna det? Med glädje, doktorn. Ja. Nu ska herr Åde låta snissa. Doktor, det är detta nödvändigt. Ja, men hur ska vi annars få reda på vad ni lider av? Ja, men en stor stark karl som er är väl inte rädd för ett litet stick? Nej. Det är inte det jag är rädd för. Men har hon verkligen utbildning för det här? Ja, det utgår jag ifrån. Sluta larva det nu. Du såg väl hur flink jag var med kniven när vi slaktade grisen i julas, vet du? Nisse, är du säker på att det inte var lingonen i alla fall, hör du? Tyst med det nu, Elmer. Och måste du smaska på det viset? Ja, det blir mycket godare då. Men du, Nisse, vill du att jag ska hålla dig i handen när du tar proverna? Du, den dagen när jag ber dig hålla mig i handen, den kommer aldrig. Och sluta smaska! Nu ska vi sticka, Nisse. Du, jag tog på mig förklovet och sånt att kladda ner mig med massa blod och sådär, vet du. Elmer! Elmer! Sitta här i varje fall, kan du väl göra? Tänkte väl det. Ja, det kanske är bäst att jag frågar er om resten, fru Olsson. Ja. Ja, jag tror att herr Olsson har tankarna på annat håll just nu. Ja, vad har han annars för symptom på sjukdom? Ja, det är många det, doktorn. Så hur lång tid har vi på oss? Ja, pratar ni så lyssnar jag. Ja, när han sover låter han som ett osmort tröskverk. Alltså. Och ska han lyfta någonting som är tyngre än en ölflaska, ja, då har han reumatism. Och får inte tala om hans gasproduktion. Ja, den största skillnaden mellan honom och president Putin, det är ju att president Putin, han stänger ju av gaskranen emellanåt. Ja. Och sen har han alltid någon ny inre åkomma som han har råkat läsa om. Men tränar han något?
tränar. Ja. Han påstår att han gör både sit-ups och armhävningar. Ja. Men han gör en sit-up om dagen. Och det är ju när han kliver ur sängen då. Ja. Och hur många armhävningar han gör, det beror sig helt och hållet på hur många öl han häver. Ja, han verkar ju inte vara någon renlevnadsmänniska. Nej, gudarna veta. Nisse har svimmat. Ja, så vad hände nu? Jag råkar inte visa sprutan. Oj. Nisse, svimmar du? Svimmar? Nej, jag bara spräckte lite på mig. Sluta smaska! Ja, det här blir inte lätt heller. Nej, men... Du, vakna! Du... Du bara sträckte på det lite, Nisse. Ja, precis. Och kan du sluta smaska? Ja, kan jag väl, men jag vill inte. Det var väl fan. Han är mycket lugnare när han sträcker på sig lite. Ja, syster, passa på att ta alla proverna nu då när han är så pass lugn. Ja. Jag tar lite extra i alla fall jag ska råka spilla. Ja då, det går bra. Jag ser att du har Sune här. Sune? Ja, Sune Jönsson här. Heter han Sune? Jajamensan, Sune Jönsson. Kan ni sluta smaska? Vadå Sune Jönsson? Jag hörde ju bara Sune, ja. Hur vet du att han heter Jönsson? Ja, men Jönsson sa ju att det var hans farbror. Då borde han ju heta Jönsson, ju. Sune Jönsson. Ja, men vänta lite här. Menar ni att ni känner den här mannen? Ja, känner och känner. Han är ju lite svår att prata med. Ja. Men jag vet mycket väl vem han är. Ja. Men hur har han hamnat här? Han borde ju vara begravd. Ja, det är ju väldigt irriterande när ni smaskar så. Ja. Men det var när vi kom in i väntrummet. Då satt han där inne och läste en tidning. Läste i tidningen? Ja. Jaha. Levde han då? Men det var... Nu rör du ju till det för den stackars doktorn här, Elmer. Jaha. Givetvis var han död. Jaja. Men han hade Falukuriren i händerna. Precis. Just. Ja, det förenklar ju allt. Det ser du, Elmer. Man ska vara tydlig när man förklarar saker för folk. Stämt. Nu är jag klar med proverna, doktorn. Jaså? Ja, men så bra då, syster. Men kila iväg med dem där och till provtagningslabbet. Och ta med de andra proverna som finns i det andra behandlingsrummet också. Och syster, be dem skynda på med provsvaren, är du snäll. Ja. Tack. Hur är det med dig, Nisse lille? Ja, hur är det med dig? Det låter som du pratar i en tunna. Herre Jesus, vad det snurrar i huvudet. Men snälla du, lite yra har du väl alltid varit, Nisse? Ja. Syster, ni har väl märkt upp alla proverna nu då så ni inte blandar ihop dem? Nej, det behövs inte. Jag ser skillnad på dem, jag vet. Nu får du klara dig själv en liten stund, förstår du, Nisse lille. För jag har tid hos frissan. Ja, och det är om 20 minuter så jag måste skynda mig. Adjö då, doktor Fjasserud. Jag kommer snart tillbaka här. Ja. Adjö då, lille Nisse. Hej då, Elmer. Hej. Ja, det är tur att du har mig, Nisse. Ja, ibland är livet rätt bra orättvist. Ja, herregud vad det snurrar. Hon måste ha tömt mig på varenda deciliter blod jag har i kroppen. Ja, det var ju onödigt när hon tog den där sista hinken. Det var rysligt vad du svettas, Nisse. Du har fått sätta igång fläkten till det här. Ja, det vore vänligt. Ja. Alltså, doktorn, jag undrar, har ni en kontakt som ni kan sätta in? Jag hittar inte kontakter här om ni vet. Ja, men det tror jag vi har. Jag tror vi har en där framme. Det ska jag kunna hjälpa till med. Ja, men vad bra. Så ja, var lite... försiktig med den där sladden. Ja. Få lite frisk luft här på Nisse. Ja. Hjälp honom då! Ser ut att det är han trillat ju! Men herre, ja. Hallå, hur är det fatt? Han svarar inte. Tror du han är död? Ja, jag får kolla. Elmer, kolla pulsen. Pulsen?
Pulsen. Hur gör man då? När man lägger två fingrar så här på handleden och så känner man hjärtat. Ja, okej. På honom givetvis. Ja, bra idé. Jag gör det. Men vi vill inte äta kola nu heller. Det är inte kola, det är hallortar. Ja, men det gör väl för fan ingen skillnad. Får jag godiset? Nej, då bara slänger du det. Nej, det gör jag. Får jag godiset? Ja, men du får ställa någonstans så någon kommer att ta det. Nej, jag ska gömma det. Får jag godiset nu? Ja, ta en till bara. Och så kollar du pulsen nu. Kolla pulsen. Två fingrar på handleden bara. Först en handled. Så, och så sen två fingrar. Så. Han har ingen puls. Han är nog död. Nej, men det är ju själve satan. Det är typiskt, min typiska otur. Va? Först ligger jag på mitt yttersta och sen som grädde på moset så dör doktorn. Ja. Vad fan gör vi nu, Elmer? Jag vill inte hamna i fängelse. Fängelse, det blir det sista jag tänker på. Tänk när Lisa får reda på det här, hon kommer ju hudflänga oss. Åh, herregud. Ja, satan vad det snurrar i huvudet. Oj. Nej, men varför sätter du på fläkten nu? Du sa att det snurrar huvudet. Ja, det snurrar mer på dig. Vi måste tänka ut hur vi ska transportera ut det här liket utan att någon ser det. Tänk nu. Ja, jag vet inte. Jag har aldrig gömt något lik någon gång för någon gång. Aldrig. Det har väl inte jag heller. Jag vet. Va? Det står ju en plasttunna ute i väntrummet. Ja. Vi snuvar ner här med den. Ja. Och sen kör vi ut här. Ja. Ja, kolla om kusten är klar. Oh, herre Jesus. Ja, kusten är klar, Nisse. Nu ska vi åt det här eländet. Så. Ja. Satan, vad tunga var det nu? Vad tunga var. Sätt ner. Så, kom in. Kan du lyfta själv? Är det min tur nu? Hej. Vi har lite att stå med här ute. Sen kallar vi in när vi är klara. Hej då. Hej. Säng du, Elmer. Satan, du sa ju att det var tomt. Ja, men det var tomt. Du måste komma in efteråt. Jag fattar inte. Vad ska vi göra nu då, Nisse? Jag måste tänka. Ja, gör det. Och det snurrar ju så. Jag klarar inte av det. Ah, hela tiden bara snurrar. Jag vet. Va? Vi rullar in han i mattan. Jaha. Sen bär vi ut. Bär vi ut han där. Sen klär jag ut mig till doktor. Jaha. Sen tar jag in kärringen här och botar henne. Sen under tiden så fixar du undan liket. Jajamän. Men du är bra med. Jag vet exakt hur man gör. Jag tar tungänden igen. Ja, det får du göra. Den har rätt stora fötter också. Den. Ja. 45 år. Ja. Oh. Okej. Okay. Vi räknar. Ja. 1, 2, 3. Och sen, jag var inte redigt med den. Nej. Så. Ja. Vänta. Ja. Vi räknar igen. 1, 2, 3. Ja, vad du är snabb på det. Räknar, Nisse. Ja. Vad satan, vad de här äkta mattorna är tunga. Ja, de är tunga. Oj. Så. Så, Elmer. Ja? Nu får du ta och kasta den här mattan. Ja. Så det är inte bra för allergikerna här på sjukhuset. Ska jag bara kasta mattan här, för det är inte bra för allergikerna. Ja, men gör det då. Ja, gör det. Kom här nu, så nästa här ska jag in och bota er. Ni behöver inte ha så bråttom. Är ni full, kar? Nej, det är blodbrist. Kan ni sätta lite fart så vi får det här gjort? Jag ska bara ut och ha glas vatten. Aj.
Fasen, är det gott? Jag vill hitta något annat att tänka ut. Uff, fasen. Elände gömma folk. Dotto Fjasserud, vad kan jag hjälpa er med? Hej då inte, doktor Fjasserud, inte. Hej, jag inte. Nej, i så fall har ni då fyra bra illa med sen jag såg er sist. Ni måste förväxla mig med min bror Leif. Själv heter jag Göte. Här tror jag inte nog att jag har gjort heller. Ni är då bra mycket fulare än han. Ja, men det kan bero på blodbristen där. Ja, och har ni så fula kläder när ni ska jobba på fin mottagning? Vadå fula? Jag så fraskigt klädd. Trodde jag inte att ni hade var heller. Vad menar vad du? Vad har vi med landstinget börjat med? Blåställ på nu. Va? Ja, det har de faktiskt. Med ekonomin är ju helt körd i botten nu. Så nu får vi ha våra privata kläder. Jag tycker ju det är rätt bra. För när man kommer hem är det bara rakt ut i pärlandet. Vad har ni för problem nu då? Fyra tunnland hjälper. Va? Det är begripning. Fyra pärer. Ja, pärer. Ja. Nu är jag med. Nu är jag med, ja. Pärer. Ja, hur i hela frin ska jag kunna hösta in dem till vintern när mina leder gnisslar som är gammal osmor dör och när jag rör mig och ont gör det å. Har du provat med 556? Vad är då här för medikamenter då? Jag är rostlösare. Men det är för din traktorn här fel på heller. Sist när jag var henne då sa ni att ni skulle röntga mina handleder. Röntga, sa ni? Nisse, kan du komma och hjälpa mig här? Stör mig inte! Nisse? Du heter ju Göte, sa du. Ja, det är dubbelnamn, men det är så jobbigt att säga hela. Nisse Göte? Här var du inte något vidare fint heller. Nej, då förstår ni varför jag inte vill säga det heller. Ja. Elmer, du får faktiskt vänta lite. Ser du inte att jag har en patient här? Ja, men doktorn är för tung. Då skulle han ta och hjälpa mig med mina hjälperör. Då och ta upp dem. Då skulle han gå ner flera kilon. Ja, men han menar min bror. Jaha, han ligger i släkta då. Ja, det kan så vara. Men nu har jag inte tid med dig. Nu måste jag ut och rådgöra med röntgenläkaren och vi ska göra med dina handleder. Elmer? Ja? Man stör inte en läkare i tjänst. Ja, men du är väl ingen läkare, Nisse Göte? Jo, just nu var jag det. Jag skulle precis till att röntga hennes handleder. Ja, du kan... Strunt i det, vi måste lyfta i henne. Den är för tung, jag orkar inte själv. Och din lille räka, va? Och din stora hummer. Ja. Nu duger man. Åh, herre, ska jag uppa detta? Ja. Hej du, fläskstycke. Ja. Ja. Vänta lite nu. Nu måste jag riktigt ta en, två, tre. Ja! Satan, Elmer! Fy fasen. Aj! Jag tror Berit dränerar mig fullständigt. Ja, verkligen. Jag bara snurrar i huvudet. Elmer, nu rullar vi ihop mattan här. Ja. Då tar vi in den. Ja, bra. Och sen fixar vi kärringen som kör iväg med tunnan. Är det inte riktigt nykter, kar? Jo då, sådär är det. Matta, skulle inte ni slänga ho? Nej, det gick inte. Landstinget har inte ro med en ny, vet du. Nisse, Berit är på gång. Ja, hej där, Berit. Du, var ligger uppvaken någonstans? Jag har inte en sövpatient som ska dit, vet du. Jag har på trean. Ja. Okej, hej.
Nej. Hej Berit! Hej. Vad har du på dig för något? Ja, doktorn tyckte jag skulle piffa upp mig lite. Jag fick dressen av pojkarna i vaktmästeri, vet du. Det var det senaste, sa de. Ja, det måste vara väldigt sent. Ja, men förresten, vad gör du här? Ja, jag håller på med... Ja, det där. Kan du passa min patient så ska jag in och titta om jag har min astmaspray inne i behandlingsrummet? Nej, men... Vad är Nisse då? Ja, men han rönkar handleder. Hade inte han hostat han? Ja, jo, han har det med. Ja. Va? Satan. Ja. Det här var nära ögat. Ja, det var nära ögat. Åh, herre Jesus. Och det bara snurrar. Jag vet inte fan, nu åker jag inte med mer av det här. Ja, men... Vad gjorde du nu? Varför hade du det? Det var inte jag. Det jo, inga ursäkter. Titta till här nu. Ja, men jag... Det är typiskt dig. Har ner folk i golvet. Ja, men herregud, vad ska jag göra nu? Oh. Vi känner här igen, ska vi se. Nisse, han är död, han också. Det kan inte vara möjligt. Jo, han har ingen puls han heller. En till. Ja. Vad ska vi göra? Du, Nisse, tror du han också får plats i soptunnan? Ja, vi provar. Ja. Vad gör ni? Vi skulle precis hjälpa patienten upp här på vågen. Han råkar halka av. Ja. Sover han? Nej, han är död. Död? Ja, men han är ju så röd i ansiktet. Ja, han dog av förstoppning. De ser ut så då. Ja, vad gör du här då, Jönsson? Nej, jag ska bara tala om för doktorn att vi hämtar Sune sen. Ja, men det kan jag göra. Jag ska in där sen. Bra. Det var bra det. Ja. Förstoppning. Det verkar vara en hemsk död. Ja, uff. Så nu. Jag tar undan han här lite. Ja, ja bra. Åh, hej. Istället så vi kan upp här. Så. Jag måste gå upp med ett till sånt här fläskpaket. Vet du. Ja, det är nu ni ska hjälpa till när det behövs. Var det bra? Var det bra? Åh, oh. Hej! Vänta, så. Vi får ta undan fjärsarhusben där. Ja, skit. Så, kom upp. Så där, ja. Nu är det borta. Vi får skaka ner här, vet du. Ner med dig, så. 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 Fy fasen. Elmer. Ja. Nu råkar jag fan inte med fler lite. Nej. Du kan väl tänka på vad de stoppar i sig. Ja, precis. De väger ju hur mycket som helst, de här. Åh, fy fasen. Satan. Oj, vad det snurrar nu. Elmer. Elmer, tror jag svimmar. Hej, vad väntar du på då? Väntar inte jag på doktorn? Men han kommer ju aldrig någon gång. Men han kommer nog snart, vet du. Den fylltrappen, han har nog gått hem. Jaha. Du Nisse, du tror inte de börjar lukta om de får ligga här länge? Vad är det som kommer börja lukta? det är Nisses fötter. Nej, han får då inte ta av sig några skor här, eller? Nej. Nu lär vi utrymma precis hela sjukhuset. Ja. Vad är min patient? Vilken patient? Ja, han som låg här på våren. Ja, han! Den här. Nisse, hallå, Nisse, hjälp. Har du sett han? Va? Patienten, vart är patienten? Den patienten. Han gick och köpte en tidning. Oh, köpte tidningen? Ja. Du, han var ju nyopererad och dessutom sövd. Du säger det, ja. Ja, nej, han tyckte det var tråkigt att ligga här utan att ha något att göra. Pep iväg och köpte en tidning, gjorde han. Ja. Helt sjukt, vet du. Ja, visst är det. Ja, bäst jag letar reda på han då. Ja, så att han irrar bort sig ännu mer, vet du. Ja, det är nog säkrast det. Nej. Lycka till. Nisse, du måste... Nisse. Jaha, nu jävlar har han svimmat också.
Vatten, jag måste ha vatten. Vatten, måste ha vatten. Hallå där! Ah! Hallå där! Är ni klara någon gång? Ska jag få min behandling? Ja, ingen fara. Doktorn och Svea ligger och vilar lite bara. Han kommer strax. Så det är, han kommer när han är vilat. Det är jag inte med. Så full som han var. Men jag ska ha min behandling. Kosta vad det kostar vill. Potäterna måste ju upp. Hur står det till, min son? Ja! Du är väldigt söt. Nej. Nu får jag sista smörjusen också. Nej, jag ska bara hålla en liten ceremoni. Ceremoni? Ja. Att det ska behöva bli som satans cirkus, bara för jag är lite sjuk. Va? Här, Nisse, här får du vatten, varsågod. Oh, en präst. Herregud, Nisse, är det så illa nu? Ja, tyvärr. Nej, men jag är här i ett helt annat ärende. Åh, oh, vad skönt. Det var skönt, Nisse. Ja, jag ska hålla en liten ceremoni för två avlidna. Jaha, ja, de ligger i soptunnan där. Vad är det som ligger i soptunnan? Liken. Har ni stoppat de avlidna i en soptunna? Nej, men tro inte på den där idioten. Han har så sjuk humor. Men vi tar nu och håller truten och sätter... Du får nog... Se till din vän. Ja. Han verkar inte må så bra. Nej, du vet. Han har blodbrist och lungtuberkulos. Det låter allvarligt. Ja, hur som helst. Så jag skulle hämta en äldre dam här som skulle följa med mig. Ja, det måste vara hon som sitter och väntar där inne. Bara gå in där. Ja, tack. Där. Då ska jag hämta henne. Ja. God dag, damen. Vi måste nog ge oss iväg på en gång. Vi är alla redan lite sen. Det var på tiden att det hände någonting, henne. Vart ska vi någonstans? Ja, men vi ska ju till kapellet. Till kapellet? Ja. Vad ska vi göra där då? Kan de röntga där då? Nej, men givetvis inte. Vi ska ju hedra de som har lämnat detta jordelivet. Nej, men då kan jag inte begripa vad jag ska göra där då heller. Nej, men titta, henne ligger han ju i den här fylltratten och söver bara. Hörde du nu? Vakna! Gå fylltratt! Vad händer? Jag hinner ju dö av andra orsaker innan jag får hjälp av dig. Men ska ni inte med till kapellet? Nej, om inte den här dönicken gör någonting snart, då lär jag ju hamna där ändå. Ja, då tror jag att jag går. Ni ser ut att ha fyllt upp i alla fall. Ja. Frid, var det med det där? Se så! Jag är med sig nu! Men får kärringen att sluta! Ja, ursäkta mig då, men här, om ni vill vara så vänlig och sluta så Nisse där, så blir han glad. Ja, men det kan jag väl, men då får han då lov att se till och hjälpa mig. Ja, jag ska. Vänta så länge. Henne. Jag ska! Om ni går in där och väntar lite så kommer jag. Så ska jag vänta ännu mer, menar du? Ja, jag måste överlägga här med syster Elmer hur vi ska behandla er. En minut bara. En minut? En minut. Mm. Annars blir det käppen igen, det kan du lita på. Vänta. Vänta. Herregud. Hade jag vetat att det skulle vara sånt satans jobb att vara sjuk hade jag aldrig blivit. Nej. Nej, vi får min själv ta 30 minuters pausen om jag ska åka en akt till. Så om ni går ner där och fixar och donar så vilar vi här under tiden. Ja, tack. Ja, just det. Tunnan. Kom igen. Tunnan. Herregud. Ja. Jag flyttar på er, jag ska tömma tunnan.
Nej, det är inte nödvändigt. Det avgör väl inte du. Men vad ska du göra av den då? Ja, den ska till återvinningen, det är ju tidningar. Nej. Vad gör ni, Karl? Försvara tunnan! Vadå försvara tunnan? Ja, tror du någon bryr sig om en stackars liten tunna då? Ja, nej, precis. Kommer stora, stygga farbror och ska ta lilla stackars tunnan. Vad tusan håller ni på med? Ni är inte riktigt gloka. Vi är tunnkramare. Ja. Tunnkramare? Ja. Det finns väl ingen som ställer upp en stackars oskyldig tunna. Därför har vi beslutat för slått slag för alla illa behandlade tunnor som skjutsas hit och dit på våra institutioner och bakgårdar runt om i vårt land. Ja, det får vara slut på den här tunnmisshandeln. Ja, stackars lilla tunna, inget ont ska hända dig så länge farbror Elmer är här. Men det är ju bara en soptunna. Bara en tunna? Ja. Har du någon aning om vad den här tunnan har fått utstå? Hur mycket skit den fått svälja? Ja, två lik bland annat. Ja, jag skiter väl i tunnan då. Nej, inte det också. Ja, jag har inte tid med det nog mer nu. Mycket ska man se, Berkele då. Den lurar vi Asle av. Ja, nu ser vi ut tunneländet. Kom igen. Vadå tunneländet? Får inte säga så till stackars lilla tunnan att man ska bli ledsen. Sluta nu, Elmer. Det är ju bara en tunna. Vadå bara en tunna? Det är synd. Ja, men herregud vad du är barnslig. Om inte du säger så till... Hur blir det nu då? Skulle du hjälpa mig eller inte? Ja, jag kommer. Ja. Sista Elmer, kom nu. Va? Men nu ska vi lämna stackars tunnan själv där borta. Sluta nu, Elmer. Ja. Det är bara en tunna nu. Vi ska inte hit. Vi ska ut i behandlingsrummet och ge den en riktig rundsmörjning så gnisslar. Sluta. I mitt eget blå Hawaii. Knackar det? Det kommer från tunnan. Tänk om den råttar, vet du. Usch, vad äckligt. Nu ska vi se. Vad var det för någonting? Hallå? Hallå? Vad gör du i tunnan? Jag vet inte. Vet inte? Nej. Det lär man väl veta vad man gör i en tunna. Alltså. Har frugan tröttnat på det? Nej, jag blev sövd för en operation och så vaknade jag här sen. Jaha. Men du gick ju operationen snett, vet du. Gjorde den? Ja, men då skulle du ha varit i komposten och inte i tidningstunna. Jaha. Det är ju du. Men kära söta, vad jag letar efter dig, vet du. Jag vaknade om av att det var någon som kramade om mig. Ja. Jag kände en våg av kärlek strömma igen. Precis som någon skulle bry sig väldigt mycket om mig. Ja. Måste vara jag, vet du. Ja. Måste det vara det. Jag har så mycket kärlek att ge, jag vet du. Väldigt vad chicka kostymer landsting har börjat med. Doktorn tyckte jag skulle piffa upp med. Ja. Jag förstår vad alla karlar ser hos en sån som mig. Men för att du ska fatta så ska jag berätta för dig. Jag är en liten ja, och alla mäns favorit. Med sex och ting. Fasaden, den mjuk och vän. Men jag är ren dynamit. Ja. Jag bara ser på mig. Min välformade kropp. Det finns inget stopp. Med brösten i knopp. Mitt långa hår som lockar. Helt utan fön. Jag blir så glad när jag hör deras vän. Vi vill bara gilla dig. Jag är en fin present som någonting Gud har sänt. En underbar variant av en vanlig tjej. Och
Pojkarna på rad visslar och ler och flugan och ben kom med oss ut i kvarten med oss i natt. Hur ska de någonsin kunna fatta att jag bara gillar mig? Det kvittar vad de gör, det har de inget för. Jag fortsätter i gatan fram och går hem till mig. Vad tycker du då? Är inte jag fin? Det vet inte jag om jag törs uttala mig om. Då kanske du slår mig med tidningen igen. Nej då. Det finns väl inget negativt att säga om mig eller? Nej, det är klart. Jag kan ju knappast finna ord. För det jag har framför mina ögon. De brukar säga så, vet du. Ja. Men jag låter inte det stiga mig åt huvud, eller? Nej. Nej, ni verkar ju väldigt ödmjuk, ja. Ja, jag vet. Ja. Men du säger att så bleket kan jag säga. Ja. Jag skulle ju inte ha någonting emot om jag kunde få en säng och lägga mig och vila i just nu. Ja. Ja. Följ med den här godbiten då. Så ska jag visa dig till ett rum. Ja. Herregud. Förbaskade kvacksalvare, inte nog med att du är full. Du tafser och gör du. Tog mig på mjukon, gjorde du. Ja, men hur ska jag kunna undersöka om jag inte får klämma på er? Jag orkar inte längre. Va? Allting bara snurrar. Ja, håll er borta från spriten då, så blir det bättre. Ja, men jag är inte full, det är blodbrist. Snarare brist på vett. Ja, men Berit har ju tömt mig på blod. Vilken Berit? Ja, hon är vampyr här. Ja, milt sagt. Hon är sköterska här på sjukhuset. Ja, men ni är ju doktor. Vad i frins dag ska hon ta ert blod för? Ja, men han har lungtuberkulos. Jag tyckte ni sa ni hade blodbrist, ja. Jag vet inte om jag har lungtuberkulos ännu. Ja, men det var ju lingonen ju. Lingon? Ja, han äter raggmunkar. Va? Ja, passa dig för att äta raggmunk, för då får man lungtuberkulos. Av raggmunk? Ska jag inte tro på den där dönicken? Han fattar ju ingenting, han. Ja, du verkar inte vara någon vidare Einstein själv heller, ska jag säga. Nej, kanske vara. Men nu har jag nog lösningen på era problem. Jaså? Elmer här ska hjälpa er. Han är duktig. Ja. Han ska plocka upp pärerna åt er. Varför just jag? Jag ser du någon annan här då? Och det är du som har ställt till hela med det här eländet. Nej, det är väl inte. Jag hade du inte envisat som att ta med den där förbaskade fläkten, hade det här aldrig hänt. Du, det var du som ville ha med den. Måste du alltid göra som jag säger hela tiden? Va? Du kan väl stå för dig själv och inte bara mjäka med hela tiden? Nej. Jo. Jo, det kan jag ju faktiskt. Nu, ja, jag står upp för mig själv och säger jag plockar inte upp några pärer. Bra, Elmer! Ja, visst var det? Jättebra! Ja. Där fick du råg i ryggen. Fick du. Jag, jajamän. Ja, men det är en liten hake i det hela. Alltså? Ja. Just den här grejen så gäller inte det. Som vanligt då. Ja. Men hur i Frinstad menar du att här ska hjälpa Gnissle i mina leder? Jag trodde det var pärerna du var orolig för. Ja, men det ordnar vi snabbt. Kom här ska du se. Sätt på dig de här, slipper du höra Gnisslet. Har ni sett doktor Fjasserud? Va? Är doktor Fjasserud här? Ja, men han ligger ju där nu. Sint du? Det är inte doktor Fjasserud. Här sa han till mig. Doktor Leif Fjasserud. Nej. Det där är ju bror hans. Nisse Göte heter han, fast han vill bara kalla sig för Nisse. Jag visste inte att Leif hade en bror. Som dessutom är läkare. Jo då.
Jaså? Han har precis hjälpt mig henne med mina gnisslor här i mina leder. Jag tvivlar. Hur hjälpte han er då? Jo, jag fick ju de här lurarna. Som jag skulle ha på henne så slipper jag ju höra elände. Och sen ska syster Elmer den ska hjälpa mig upp med jorperna. Ja, det var ju ny sätt att bota trosen på. Vad är det för kläder ni har? Inga-Lill Persson. Inga-Lill Persson? Ja, det är hon som styr och ställer i landstinget. Hon har ju kört ekonomin fullständigt i botten nu, så nu får vi själv gå omkring i blåkläder här. Ja, visste ni inte det här? Vulpet Sigelsacker. Ja, jag är överläkare här på sjukhuset. Och jag tvivlar starkt på att ni är den ni utgör för att vara. Och vad får er att tro det? Allt. Alltså med hörlurar man botar inte artrosen. Sen tvivlar jag på att läkaren får gå omkring i den skitiga blåbyxan. Ja, men lite olja och väl ingen död då? Hörde, hallå där. Han säger att han har blodbrist. Men jag tror han är full. Är ni onykter, Carl? Nej, jag är inte full. Och, men i och för sig är 75 A-positivt. Jag har inte suttit illa nu. Jag skiter i vilken blodgrupp. Jag får bara sluta snurra i huvudet. Nu tror jag att du får sluta snurra helt och hållet här. Ja, jag ska gå på botten med det här. Ja. Ursäkta, damen, följ med mig här så ska jag hjälpa dig. Och ni stannar kvar här. Jag kommer strax tillbaka. Glöm inte pärorna nu heller. Nu kommer ni ihåg damens päron också. Helmer, va? Nu är goda råd dyra. Ja, snabbt. Nu kör vi ut kärran. Japp. Och jag slutar som doktor med ovulvarverkan här. Det tror jag patienten är tacksamma för. Tyst med dig. Jävlar vad tung den är. Jag ska bara titta till dem här. Gör du det? Va? En har försvunnit! Va? Ja, det är i och för sig inte så jävla konstigt. Det måste vara rena döden och ligga i den där. Ja, men fattar du inte? Va? Han var ju död. Han kan inte bara försvinna. Jaha. Nu måste vi leta upp den andra. Den som har försvunnit innan vi kan köra ut den här. Jaha, menar du bror din då? Ja, men sluta nu med det. Ja, men okej, då kör vi ut doktorn och sätter han i duetten när vi kan nu. Hör du det? Det var roligt. Duetten. Det var inte alls roligt. Nej, det var inte roligt. Och så sen när vi har gömt honom där ute så går vi in igen och så letar vi reda på den andra. För han kan ju inte ha hunnit speciellt långt. Speciellt med tanke på att han är död. Ja, det ligger något i vad du säger, Elman. Yep. Jag ska kolla så det är fri kurs. Ja. Det är fri kurs nu. Bra. Kom igen, ut med skiten. Ja. Kör då. Ja. Ja, Berit, ni sa att ni hade varit assisterande sköterska åt här Friasebrud. Ja, det stämmer bra det, vet jag. Doktor Snigelsbacken. Sigelsacken. Ja. Den där mannen där i mottagningsrummet var det svårare, sa ni. Ja, tyvärr, vet jag. Ja. Fattar du, jag har det, vet jag, Doktor Stigarackert. Sigelsacken. Ja. Ja, och den andra mannen, vem var det? Det är Elmer, han jobbar åt han, vet jag. Jaha. Ja, jag måste fråga, er svåger dricker han väldigt mycket? Du förstår inte vad du menar. Ja, men patienten där inne sa ju att han var berusad. Han sökte för tuberkulos, vet Dr. Striples maska. Tuberkulos, men då är han ju nu smittorisken. Va? Ja. Ja, han sökte för tuberkulos, vet du. Ja, jag vet, du säger det, va? Ja, och jag vet, då är ni en smittorisk, han kan väl lite jobba som läkare samtidigt. Ja, men vad jag vet så har ju Nisse aldrig gjort ett handtag, vet du, doktor Fritzel Fnaske. Si, ja, det kan vara det samma. Ja, men han sa att han var doktor. Ja. Och hade blodbrist. Ja. Och så säger ni tuberkulosen. Ja. Jag fattar ingenting. Nej. Och förresten, jag tycker ni kan kalla mig vid mitt förnamn istället. Det är mycket lättare. Ja, men vad heter du då? Vulped. Jag tror inte att det gör någon skillnad, vet du. Dessutom har ni ju så fint efternamn, vet du, doktor Snigelsbacken. Ja, visst är det väldigt fint. Ja. Fortsätt med den då. Ja. Kom, nu måste vi titta så han inte smittar ner på fler patienter här inne. Ja.
Men hör ju dum. Han är försvunnen. Pops, väck. Ja, men hej Berit. Va? Hej. Hej igen. Men var är Nisse någonstans nu då? Ja, ja. Han har flyttat på fälten, den skåken. Ja, men nej. Nisse har inte flyttat, inte, nej. Nej. Han är försvunnen. Jaha, min... Uvvunnen. Ja, hans fru. Ja, ja. Han försvunnen? Ja. Jaha, det var ju illa det. Vi såg, när sist jag såg honom, då låg han ju här. Och vi väntar på svar på proverna som Berit hade tagit på honom. Ja, ja. Så är jag, kanske ska förklara mig lite. Ja. Då. Det här är min kollega, vet du. Doktor Finkeflaskan. Ja. Ja. Okay. Och det här är min syster Lisa, vet du. Och hon är ju gift med Nisse, vet du. Ja. Ja. Vet ni, säger på Finland och botar patienter, vet du. Va? Så skyller han på blodbrist sen, vet du. Har jag missat någonting, doktor Zetasara? Ja, men jag tyckte att ni sa att... Ja, det spelar ingen roll vad hon säger. Jag heter allt vad hon heter. Säger att jag heter sådär. Ja, så. Ja, även för att jag inte heter så som hon säger att jag heter. Så är det så. Så är det ja. Men vet ni vad man har tagit vägen? Ja. Nej, men som sagt, var han låg ju här och väntade på proverna. Han kanske har gått på toaletten. Ja. Ja, eller så är de ute i någon behandlingsrum, vet du. Det vet man ju aldrig. Ja, då måste vi kolla där. Ja. Då kanske vi... Kom här så kastar vi våra getögon på behandlingsrummen. Ja. Varför ska vi kasta getögon? Men bry dig inte, det är säkert något tyskt tradition eller något. Vi vet ju inte det. Herregud, varför kan du inte gå själv, Nisse? Ja, men folk tror ju jag är full när jag vinglar omkring ju. Ja, vad tror du de tänker när jag körde i en soptunna då? Nu återvinner de gamla gubbar också. Ja, men själv slänger dig i brännbart nästa gång, Nisse. Ja. Men nu måste vi hitta liket, förstår du? Ja, just det. Kom här. Nej, men Nisse! Vad i all världen gör du i tidningstunnan, ja, va? Det är mitt fel. Jag är inte så bra på att sortera sopor. jag skulle bara kolla hur mycket man kan få i en sån här. Ja, förutom två lik. Så du pratar. Men nu vill jag ha reda på, vad är det som händer här egentligen? Va? Ja. Va? Nu förstår jag inte vad du menar. Jo, men det, doktorn där inne, vad det nu är han heter för någonting. Han och Berit påstår att du i berusat tillstånd har utgett dig för att vara läkare. Skitsnack. Ja, jag har legat här och inväntat min dödsdom. Han måste ha förväxlat mig med någon annan. Det är föga troligt att han skulle ha förväxlat dig med någon annan. Nej, fram med sanningen här nu, på en gång. Ja. Där satt kärringen, där Elmer sitter. Och hon var så ledsen och olycklig. Så vi bara tänkte pigga upp henne lite. Nils Ivar Olsson, jag ser på dig när du ljuger. Och det gör du nu. Kläm fram med sanningen nu, på en gång, får jag höra. Ja. Jo, vi har haft ihjäl doktor Fjasserud. Nej, men nu förstår jag. Vadå haft ihjäl? Ja, han dog av Elmers fläkt. Nej, men nu är du lika snurrig som fläkt. Vadå är han död? Ja, han fick en stöd utav sladden till Elmers fläkt som han envisade att ta med sig hit. Det var ju du som ville ha den för dina febertoppar ju. Ja, det stämmer, men... Ja. Men vad är doktorn nu då? Han sitter i Nisses duett. I duetten? Vad i all världen ska ni vår duett att göra? Han är ju död. Ja, men jag vill inte sitta i fängelse för att inte han kunde hålla fingrarna i styr. Jag sa till honom att sladden var farlig. Ja, precis. Sen blev det inte bättre av att du tog livet av den andra killen också. Nej, vänta här nu. Har det dött en till? Ja, du förstår. Det var en patient som kom in på en bår här i väntrummet. Så, ja. Jaha. Och får jag fråga, hur gick det till då? Ja, Nisse satt på honom. Satt du ihjäl honom? Nej, jag satt inte ihjäl honom. Nej.
Jag var alldeles yr i planeten efter Berits dränering av mig. Och nu snubblade omkring och så satt jag mig för att vila och råkade. Så han trillade i backen. Ja, och sen hittade jag ingen puls på honom. Ja, det är därför det är hans fel att han är död. Ja, men det är det väl inte alls det. Ja, hade du hittat pulsen hade han ju levt nu ju. Ja, just det. Oh, den här andre då, vad gjorde ni av honom sen då? Han la vi i soptunnan. Nej, men i soptunnan, det var väl inte vidare respektfullt. Så ni menar alltså att under den korta tid jag har varit borta här så har ni lyckats haft ihjäl 2 stycken? Va? Ja, det stämmer. Och den här andra då? Vi är ju rätt effektiva när vi väl sätter igång. Den här andra då? Sitter han också i vår duett? Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Han är försvunnen. Ja. Vadå försvunnen? Ja, när vi kom ut här och skulle köra ut dem liken här, då var det bara doktor Fjasserud kvar här i, så vi körde ut han och satt han i duetten och så tvang vi in här och körde in den igen för att leta upp den andra och köra ut han och sätta han i duetten också. Ja. Nej, nu får det vara nog med de här vansinnigheterna. Nu går vi upp till överläkaren och berättar alltihopa. Nej, nej, jo, men nej, nej. Hela vårt liv slås i spillror. Ja, men det får vi får väl ta det. Det är ju allvarliga nej, saker. Nej, men vi behöver ta vår cykelkoncern då, som ja. Vi har byggt upp. Ja, men sanningen måste ju fram, begriper ni väl? Nej. Snälla. Lisa. Ja. Har du tänkt på vad de ska säga i din syjunta när de får reda på detta? Ja, men det har du rätt i. Mm. Henk! Åh, oh, gud! Tänk vad de skulle frossa i den skandalen. Mm. Vad gör vi nu? Mm. Jo, ni får en timme på er och reda upp den här situationen. Sen går vi till överläkaren. Hör du, Elmer? Ja. Ja. En timme, nu ska vi leta utan bara fan. Ja, men jag skulle kunna ringa en av mina väninnor. Varför då? Va? Ja, men hon är med i Missing People. För fan, vi kan väl inte blanda in dem också i detta? I väg, Elmer, innan de får mer idéer. Var är jag någonstans? Jag skulle på toaletten. Ja, tyvärr, då har du nog kommit lite fel. Ja. Ursäkta. Har inte du dött av förstoppning? Ja, har jag? Ja. Ja, efter vad jag har varit med om idag så skulle jag nog nästan kunna tro att det är så, ja. Varför frågar du det? Jo, sist jag såg han, då var han då död. Ja, Nisse sa det. Sa Nisse det? Ja, att han hade dött av förstoppning. Och han låg här. Nej, men jag har aldrig hört talas om att någon skulle ha dött av förstoppning, eller är ni förstoppad? Nej, men jag är lite kissnödig. Aha, nu börjar jag förstå. Ja, ni är ju det andra liket. Ja. Finns det en döing till? Ja, han sitter i duetten. Så ni är inte död alltså? Nej, jag tror inte jag skulle behöva gå på toaletten då faktiskt. Om ni visste vad lättad jag är. Om ni visste vad jag skulle vilja lätta på mig lite nu. Ja, ursäkta. Det finns en toalett i korridoren. Ta till höger där bara. Ja. Ja. Tack. Hittar ni till ett rum sen? Ja, jag har inte gått långt så det ska nog gå bra. Lisa, är ni kvar än? Ja. Vi väntar ju på de där proverna som Berit har tagit på Nisse. Jaha. Än du då? Ska du leverera flera skelett? Nej. Nej. Vi ska hämta Sune. Doktorn vill inte ha han. Jaså? Jaha, jag gör det andra. Och nu väntar jag på Rask. Jaha. Han skulle springa några ärenden på stan när han ändå var här, sa han. Ja, men är du då? Har inte du några ärenden att uträtta? Nej, jag har allt jag behöver på regementet. Ja, du känner inte till något annat liv du än det du har på regementet. Nej, knappast. Det är så lugnt och skönt där. Jag har varit militär i hela mitt liv. Det har blivit min familj liksom.
Rask och de där andra grabbarna. Men du, har inte du haft någon fest med någon gång? Jo. En gång hade jag en som var kocka på mässen. Och hon lagade jättegod ärtsoppa. Jaha. Jo, men du, varför höll det inte mellan er då? Min mage och grabbarna på luckan, de, vi klarar inte av det. Nej, men varför då? Ja, men det enda att kunna laga var ju att choppa. Det här sitter du i Jönsson. Ja. Hej Lisa. Ja, ska vi gå in och hämta den där skeletten? Jag undrar varför inte doktorn vill ha Sune. Han för väl ingen väsen. Ja, men hur ska jag veta det? Gå och hämta tamburmajorn så får vi väl hänga hans rock på den igen då. Ja. Så. Ja, oh, häng upp klockan. Ja. Oh. Kan jag fall? Ja, där. Snyggt. Snyggt. Jag har tagit Sune, du. Ja. Jag tar det. Nej, men, titta. Va? Jag tror Sune bajsar. Bajsa? Ja, titta. Och hårt är det, ser du. Han kanske har varit för stoppad. Ja, det ska vara farligt det. Alltså? Jag mötte en som har dött av det. Sluta Jönsson, jag skojar ju bara. Jag hittade en godispåse där i skelettet. Sådär. Jaha. Ja, men så, du kan väl inte ha mött en kille som har dött? Jo, jag och Lisa pratade man alldeles nyss. Va? Ja, han skulle på toaletten. Sluta nu. Ja, men Nisse sa han hade dött av förstått. Ja, men herregud, du har en livlig fantasi, du och Jönsson. Ja, kom nu, går vi. Nå, hittade ni honom? Nej, han är försvunnen. Tjena, grabbar. Tjena. Hur är ni här? Ja, vi skulle hämta Sune. Ja. Ja, jag trodde han var förstoppad, men det var bara godis. Ja, ett skelett kan ju inte vara förstoppning, dumskalle. Rask sa det han nog. Men jag mötte han som du sa hade dött av det. Vänta lite här Jönsson. Vem sa du hade mött? Han som du sa hade dött av förstoppning. Lisa och jag pratade med han alldeles nyss. Stämmer detta, Lisa? Ja, det kom in en man här som, jag tror inte han visste riktigt vad han var. Såg lite tilltuffsad ut, gjorde han. Men snart förstod jag ju. Det var ju mannen som ni trodde hade avlidit. Alltså, då lever han alltså? Ja, han stod upp och pratade med oss. Stopp lite, vem är det som skulle ha dött henne nu? Ja, förutom Sune. Det var ett litet missförstånd. Det var det en mindre, Lisa. Ja. Vad då en mindre? Jag som har dött. Va? Har du dött fler här, Anton? Ja, ja. De dör till höger och vänster. De dör som flugor här. Jag har inte läst i tidningen. Har du ingen tv hemma? De dör överallt. Jo, klart jag har inte tv. Nej, Jönsson, nu går vi härifrån. Ja. Nisse, nu är det inget roligt här längre. Nu går vi hem. Men vad är det, Elmer? Ja, det är ju spöken ju här. Det finns inga spöken, Elmer. Det finns det, visst. Du, jag skulle gå på toaletten, då satt det ett där. Och du, när han fick syn på mig, då vinkade han till mig. Nej, men sluta nu, Elmer. Du är vuxen nu, det finns inga spöken. Det gör det visst, och inte nog med det. För sen jag kom ut i korridoren, vet du. Då så kom du ut. Är det doktor Fjasserud? Här är er mottagning. Ja, jag hittade honom ute på parkeringen hängande över signalhornet. En gammal duett. Elmer! Ta emot mig, jag svimmar! Satan, du duger inte till någonting! Du svimmar ju åt fel håll, ju! Jag förstår ingenting. Jag kommer bara ihåg att jag gick till jobbet. Jaså? Kommer ni inte ihåg någonting däremellan? Nej, ingenting. Vet ni vad som hänt? Ja, det var en kontakt. Vi skulle sätta in oss och så. Jaha. Nu ska vi inte hetsa upp stackars lilla Fjasserud. Han har varit med om mycket, förstår du? Ja. Mm.
vilket är det sista? Ni kommer ihåg. Ja, att jag vaknade upp i en skrotbil. Vadå skrotbil? Jag först trodde att jag hade hamnat i en soptipp. Men sen kom jag på att en soptipp har ju ingen ratt. Ja, men är det inte det jag sagt åt dig hela tiden? Du måste städa bilen någon gång, Nisse. Ja, men är det er bil? Nej. Hon bara påminner mig att jag ska städa bilen. Hörs det var ett trauma. Vem är ni? Er patient? Ja, det kan jag inte minnas. Jo, men det är han som har blodbrist och lungtuberkulos. Och så är han full också. Ja, men har jag ställt den diagnosen? Nej, naturligtvis har ni inte det. Han bara tror att han har lungtuberkulos. Och blodbristen kommer sig av alla blodprover som syster Berit har tagit på honom. Och det är därför vi är kvar här nu. Vi vill invänta svaren. Ja, men då får vi väl kontakta den där Berit och se om provsvaren har kommit. Ja. Oj, det var rysligt vad patienter jag har idag. Ja, dig känner jag igen. Ja, god dag doktorn. Ja, god dag. Ja, jag tror bestämt att det är bäst att vi slutar upp med den där 5-2-dieten. Ja, varsågod då. Följ med till mottagningsrummet. Ja. Björn. Mm. Du. Mm. Vet du? Nej. Vad sa han att jag skulle sluta med? Men skit i det, Jensson. Ja. Sluta hela dagen för mig och förklara det. Kom, ja. Vi går! Ja, just det. Då går vi, Sune. Jaha, herr Olsson, då ska vi väl se vad ni lider av då. Ja. Jag måste bara ringa provtagningslabbet. Ja, hej, jag skulle vilja ha provsvaren ifrån... Vad var det ni sa ni hette? Nisse Olsson. Ja, Nisse Olsson. De är klara, ja. Jaha, var det ovanligt många? Ja, jag vet inte hur många jag hade beställt. Ja, var det konstig märkning på dem? Jaha. Ja, det var syster Berit som hade märkt upp dem. Skicka dem med henne, hon har full koll, sa hon. Ja. Tack så mycket. Ja, de kommer alldeles strax. Ja. Har ni haft långtråkigt medan ni väntat? Det vill jag väl inte påstå direkt. Nej. Nej, det kan ju vara rena döden att sitta i ett väntrum och vara uggla. Det är ingen risk när man har med de här två att göra, det lovar jag. Nej, för vi två, vi har liksom alltid roligt. Vi. Tyst med dig, Elmer. Så är doktorn, ja? Mår efter omständigheterna bra? Ja, lite omtumlad och stel i ryggen, men annars så är det bra. Ja, det antagligen efter att ni låg i soptunnan där. Ni blev ihoptryckt. Ja, ni menar väl bilen, förmodar jag. Ja, det menar han. Ja, det menar han. Eller jag. Ja, speciellt bekvämt var det ju inte. Nej. Där är du ju, Leif. Jesa, jag har löneförhöjning åt dig. Jaså. Bitte! Oh. Staffettläkare! Ja, tackar! Ja. Ja. Jag ser din bror här också. Alltså, min bror? Ja, ni ser det. Ja, jag har ingen bror. Ja, men han där sa att han var din bror. Ah. Jag ger upp! Varför måste det bli sån satans cirkus? Varför jobbar... Jag försöker bara ställa allt till rätta ju. Kan man inte bara få sin dom så man kan gå hem och tyna bort i sängen? Ja. Har vi diagnosen på? Ja, nej, vi har inte fått... Hej. Hej. Ja då, Nissa. Hej.
Det är nog bäst att du ringer och förvarnar Fonus. Det här ser ju inte bra ut, Halla. Är det mina prover? Jag får jag dem, syster, här. Jag tar dem, du Leif. Jag ser inte så bra ut. Oj, det här ser ju inte bra ut. Jag vill bara läsa upp skiten. Det kan inte vara värre än det jag varit med om nyss. Ja. Enligt labbet och så lider ni av diabetes. Både högt och lågt blodtryck. Artros. Urkalkning av skelettet. Skrumplever. Gulsot. Lunginflammation. Malaria. Och ni har tre olika sorters blodgrupper. Och dessutom är ni gravid i tredje månaden. Grattis, Nisse! Grattis! Då blir jag farbror! Eller något? Va? Det ser du, Lisa! Jag sa ju att jag var lite krasslig. Tror du mig nu? Leif, kom här! Ja. Alltså, om den här stämmer... Ja. Då ger man en medicinsensation. Ja. Ja, hur klarar ni att stå på era fötter, Carl? Det gäller att bita ihop. Jag kan tro det. Ja, det här kan ju inte stämma. Ja, vad då är det ännu mer, menar ni? Va? Ja, han kan ju omöjligt ha alla dessa sjukdomar. Ja, precis. Syster, hur gjorde ni med alla prover när ni märkte upp dem? Ja, det var ju så många, vet du. Ja. Jag hällde alltid ihop i två rör istället. Det blir mycket lättare att handskas med då, vet du. Men herregud, det var ju prover från minst 10 patienter som ni har blandat ihop. Ja. My God. Ja, vi får ta om alla proverna här på här. Ja. Ja. Ni kommer inte nära mig med en nål så länge jag lever. Ja, det är väl inte dröja så länge så många sjukdomar som du hade. Det gick ju så bra sist. Jag har ingen blod kvar. Den lite kan nog klämma ur den. Håll den här kvinnan borta på mig innan jag blir sunkig! Ja, men herregud, nu lugna ner den, Nisse. Nu måste vi sätta på flexen här så du inte överhittar dig. Nej, men vad är den här för trams? Sitta där i blåsen och tycka synd om sig själv. Ja. Nu stänger jag av den här gebläsen. Nej. Inte en till! Men vänta, ta det lugnt, Nisse. Elmer tar hand om det här. Ja, du ska inte behöva lyfta nu när du är gravid. Jag vet hur man gör. Man bara rullar in han i mattan så tar jag ut han i tidningskorgen sen. Så det är lugnt. Hör du, Nisse. Hade det inte varit bättre om du hade lytt mitt råd ifrån allra första början? Vadå? Ta två Alvedon och en Ipren. Ja, glöm inte p-pillren nu. Dessutom ben från en döing. Har ni lyckats följa i vår karusell? Har ni haft trevligt ikväll? Ja, det är kul. Göran som sen står upp. Och har sett på en kropp. Hamnar sist i en tunna. Ingen går säker när de stöter på han. Som tror att han själv allting kan. Ni ser. Ja, nej, jag menar snett, ja, då gör han på samma sätt. Då skiller han på älven. Älven, älven. Du ska inte gå för lilla älven. Stackars lilla han, finns det något man kan? Morgan, men grann. Berit, Berit. Allting som jag gör är felfritt. Va? Jag var gravid, det är felfritt. Du kan vara glad att du kan bli gravid i din ålder, vet du. Nej, men. Nu kommer du inte undan. Kan vi prata om det här istället? Nu ska du få här. Du får inte slå mig där, vet du. Jo, nu jag slår dig över. Och inte där heller. Och inte där heller. Ja. Lisa, Lisa. Är det alltid samma visa? Nisse hittar på. Men lika så. Hur ska jag förstå? Men du har snygga kläder. Det är kul, det är kul. Alla har ni väl haft det kul. Passa på nu.
under glädje tjur, för nu är det slut. Det är kul, det är kul. Jag är alltid utan stödjul. Full fart hela tid, många glada flyg. Och en rolig bil. Här går strickorna krypen! Det är kul, det är kul. Alla har nu väl att det är kul. Passa på nu, under glädje tjur, för nu är det ljustekniker Martin Hjalmarsson och fina kringpersonal och catering och vår koreograf och producent Eva Sundberg och vår scenmästare Jan Mikkelsson, scentekniker Matta Broman. Men framförallt ni underbara publik som kommer varje år, ni är så goa, ni är välkomna när ni kommer egentligen, men helst varje år. Sprid det här vidare så fler kommer nästa år. Hepp! Hepp! Hej då! Ha en bra sommar!